Det känns fantastiskt härligt och mycket större än vad jag har trott med tanke på framförallt hur många år Handelskammaren har funnits. Att komma in och få vara medlem nummer 3000 känns helt otroligt. Vi är supertaggade. Den stora fördelen för Queensland att vara medlemmar ser jag framförallt som att både att jag som vd kan vara här och ta del av nätverket, men framförallt också att mina kollegor kan göra det. Det är inte alltid man kan dela nätverk, och det är den stora fördelen. Vi kan komma på de här eventsen och sådär. Mina kollegor redan har varit här på events och tagit med sig massa med fantastiska lärdomar utifrån det. Så att det känns som en helhet att vi som företag är med och inte att det är en specifik person. Så det tycker vi är fantastiskt härligt för hela Queensland.